Så då var det alltså att reagera på en video. Den här videon finns länkad i beskrivningen. Vi ska reagera på Yes, I'm to be cool 1 då. Täcket ska vi reagera på, ja. Jag kollar på den sunken. Vi ska göra en reaktionsvideo. Om ni inte vill kolla på den här videon så finns den länkad i beskrivningen. Så då kör vi. Länkad i beskrivningen. Så kan ni kolla på den här videon. Nu kör vi. Den här är rolig. Den är Victoria Nystad. Ta tecken från Victoria. Jag tycker det är roligt. Nu kör vi. Jag har längtat att reagera på videon. Nu kör vi. Och så är det lite täckt också. Det är roligt. Hon tar soffan i slutet. Det är rätt så roligt. Ja. Oj, nu har hon tagit täcket. Och vi säger, vad fan. Knasbad. Ge tillbaka täcket. Victor är rolig, det är min favorit. Det är roligt när Victor säger knasbad. Han säger knasbad till Victoria, det är till för roligt den här videon. Åh. Ja, nu är täcket borta igen. Och sen, hon säger nej. Bara, Victor är rolig, det är lugnt. Alltså, nej, bra. Hur gör Victor ett häcke? Ni kan ju gissa vad som sker. Hon tar det också. Det är det som är det roliga. Alltså, vad fan. Ge tillbaka mig! Slut! Jag tror att hon är vaken, tror inte hon sover på riktigt. För de här fräsningarna är lite täckta, jag tror att det är pollen. Så det har ju bara det höga halter. Nu har hon tagit kudden också. Kan sova någonstans. Nu är jag snart med soffan. Det gäller. Hon tar soffan också. Soffan ligger då på sängen. Hon ligger på soffan. På sängen. Det är lite roligt. Det är roligt alltså. Ja, men alltså. Ja, det var det jag ville reagera. Och videon hittar ni självklart i beskrivningen. Om ni ser den. Jag tycker den är rolig. Jag har visat vissa. Jag har visat några folk i den här videon. Andra personer det. Och folk verkar tycka det är roligt. Så att, ja, det säger jag. Gilla, kommentera upp, renovera. Sätt på ringklockan och dela. Och som i särskilt video. Ha det så bra. Hej då.